Buns, ketchup, pickle, cheese, put that patty in between his burger. What is burger? What? Buns, ketchup, pickle, cheese, put that patty in between his burger. What is burger? Första avsnittet av Burger Time. Hur känns det? Och det känns jävligt bra faktiskt. Spännande. Och vi ska först presentera oss, I guess. Ja. Och jag är då Cecilia Ass Forrest. 24 år, bor i U-Town, Umeå. Varsågod Martina. Ja, Martina Silverstone. 27 år. Och bor också i U-Town, fast inte i Umeå utan i en liten jävla håla i Småland. Ja, that's it. Då måste vi ta och beställa burgare alltså. Ja, det måste vi göra. Alltså, det är ju ingen burger time. Nej, det går inte att ha burger time utan burgers. Nej. Alltså det finns ju både liksom med pommes frites och bara burgare. Såna pommes. Ja, pommes är jävligt gott alltså. Ja, det är det. That's true. Ja. Man kan inte dricka te till burgare heller. Nej, man får en päronläsk eller något. Ja. Jag ska ha en päronläsk. Jag tog en rosa läsk, den har inte ens någon smak, den är bara rosa. Ja. Dåligt att de inte har cola. Ja, gillar inte att de inte har kola. Nej. Det är ett topic till en annan gång. Ja, eller hur? Mm. Och sen sån där sak som man stör sig på. Ja. Men idag ska vi störa oss på folk som vill ha killkaraktärer till Star Stable. Ja. Vilket är ungefär 90% av alla ungar som spelar Star Stable, känns det som. I alla fall de som skriker högst. Ja, precis. Ja, varför vill inte vi ha det då? Alltså jag tycker väl att det finns redan tillräckligt många spel som killar kan sätta sig och spela någon annanstans utan att behöva inkräkta. Och jag menar, varför skulle inte en kille kunna spela en tjejkaraktär? Nej, men det är ju så, alltså de resonerar ju så att det skulle typ att killar vill inte spela för att de måste vara tjejer. Bara, jaha, men är det något fel på att vara en tjej när man spelar så då får de ju skita i att spela det här spelet då. Då har de inte här att göra. Precis. Sen går ju faktiskt storyn ut på att det är en tjej som ska rädda Jorvik. Då behöver man ju faktiskt inte... Det finns ju hundratals jävla spel där man bara kan vara en kille. Ja. Varför kan det inte finnas ett spel där man bara kan vara tjej? Konstigt. Jag vet Konstigt. inte. Ja, men alltså är man så obekväm i sin mansroll att man inte kan vara tjej i ett spel. Det är ju liksom inte ens på riktigt. Nej. Det är bara ett jävla spel. Ja. Jättetramsigt. Som säger de ju oftast är det könsdiskriminerande. Nej, killar är inte könsdiskriminerande när det kommer till spel faktiskt. Du tappade din burgare. Tappade jag? Nej. Vad fan hände där? Jag tappade min också. Fan, måste ha mer burgare. Ja, Jag tror jag fan köper 2 stycken på en gång alltså. det är lika bra. Ja. Jag ska ändå sitta här ett tag och försöka burgare. Precis. En av varje läsk där. Men en till grej som jag tänker på är att jag tror att det är bra också för att alltså nu är det ju många som typ rollspelar kärlek även fast man inte får det ändå, men jag tror att det skulle vara ett större problem med liksom datingverksamhet om det fanns killkaraktärer. För hur mycket man än försöker få sin karaktär att likna en kille så är det ju inte samma sak för en som är heterosexuell om man säger så. Nej, precis. Och så tror jag att det hade varit så att skitmånga hade låtsats vara killar i spelet. Kan man väl göra om man vill i och för sig, men det känns ju lite så, fan. Ja. Det är ju redan jättemånga som gör det. Visst, gör det då, men... Precis. Så tjatar man att det ska vara killkaraktärer. De killar jag har sett spela har ju faktiskt inte, är de som inte har gnällt över att det inte finns killkaraktärer. Nej, precis. Fan alltså. Jag vet inte. Ja. Det stör vi på oss på. Ja, det stör vi oss jävligt mycket på faktiskt. Och att det alltid blir diskussion om saken. Eller hur?
hela tiden. Alltså direkt typ någon frågar varför det inte finns killar. Och det får man fråga för mig. Jag svarar jättegärna på den frågan. Varför jag tycker att det inte ska finnas killkaraktärer. Men det är ju så många som typ tar illa upp av saken. Och ja, global fuckar ju alltid ur typ direkt. Ja, och det jobbiga är ju att SSO själva har svarat på det cirka 500 miljarder gånger. Men det gnälls ju fortfarande om det. Alltså, det finns en officiell anledning. Bara köp det, sluta spela. Precis. Du har ingen mat kvar. Nej! Burgaren är borta. Mular in burgare. Din försvann också. Fan, Alltså jag har inte ätit klart Star Stable. Kan jag få ha min burgare tills jag ätit klart eller? Kunde väl varit framme tills man reste sig eller någonting. Ja. Och det är också en sån där grej som man stör sig på. Så det är ju ett till avsnitt som vi har framför oss. Ja, alltså vi har så himla många avsnitt. Ja. Håll ut. Ja, Det kommer mera. precis. Jävla roligt. Men om man ska liksom se det ifrån det hållet att om jag skulle vara kille och jag skulle jättegärna vilja spela en killkaraktär, då kan man ju, om man är på det viset, så kan man ju tänka också på samma sätt att jag har rätt att spela som kille typ. Och jag tror att det är det liksom, att folk tycker det är orättvist att tjejer har rätt att spela som tjej men killar har inte rätt att spela kille. Ja, jo, det är väl så folk tänker, men nej, jag köper inte det. Inte i ett online-spel, faktiskt. Nej. När det finns så många andra spel som där man bara kan vara kille, där det aldrig är någon som gnäller. Nej. Men det är bara en karaktär. Alltså, utseende på karaktären är typ det lilla i spelet. Man skaffar ju vänner och allt annat. Liksom kvittar väl. Ja. Det finns mycket orsaker i alla fall. Ja, det finns faktiskt. Och det är ju typ, alltså, nu är det ju som sagt bara ett spel, men det är ju jävligt mycket andra orättvisor i hela världen. Så kan inte kvinnor få ha det här spelet för sig själv. Man hör lite så. Och sen är det liksom, det är ju många som har typ, ja men varför kan de inte ändra storyn? Nej, för det är baserat på andra spel sen innan. Ja. Tydligen har inte spelat dem själv. Nej, det hör. Jag menar, jag har ju spelat alla de där första 4 som kom, tror jag. Star Legacy. Ja, jag har inte spelat något av dem tyvärr. Men... Och där kunde man ju inte heller välja. Utan där var man ju inte ens liksom en karaktär man fick välja själv överhuvudtaget. Nej. Utan där var man ju bara den här personen. Varsågod, spela. Ja, eller hur? Där kan man snacka diskriminerande. Ja. Alltså jag har slut på burgare hela tiden. Jag ska ta en sån här vegetarisk Fan, käka. gången. Ja. Jag är lite för principfast för att inte ta det. Ja, Fan, alternativet ändå finns. det gäller inte att man inte kan ställa ner saker som man vill. Utan man ska alltid vänta på att den här jävla texten ska försvinna. Irriterande. Och det är också ett annat avsnitt. Ja. Men vad mer om de här jävla killarna? Ja, jag tycker att avslutande ord kanske skulle vara att jag tycker att killar som spelar är jättevälkomna, och jag tycker att det är kul att ni inte klagar på att ni måste vara en tjejkaraktär i det här spelet. You go, bro. Ja, jag håller faktiskt med. Fan. Så kan ju alla andra som klagar vara tysta. Eller? Faktiskt. Det tycker jag med. Vara tysta efter man fått en förklaring i alla fall. Ja. Det är bara irriterande. Precis. Och nästa vecka så kommer vi ha en arg gäst. Ja, just det. Det ska vi ändå försöka ha lite. Ja. Vi har den perfekta gästen. Faktiskt. Men ja.
Då är det slut med Burger Time med Ja. Martin och Cissi. Ketchup, pickle, cheese, put that patty in between his burger. What?